Perfekt. Då får jag väl börja säga så här. Jag heter Linda Kvist. Jag har kört sådana här livechatter nu några veckor. Och idag är det faktiskt första gången som vi kan köra på svenska. För att idag har jag en svensk gäst med mig. Så att jag hälsar Åsa Hertzman hjärtligt välkommen. Ja, tack så mycket, tack så mycket. Jag tänker inte ens ge mig in i det där med att prata engelska. Det är inte riktigt min grej. Så att är ni här och kika så får ni gärna säga hej. Jag ska bara svara på en som undrar om vi är live. Vi är live nu, skrev jag. Live nu. Det tog som sagt var ett litet tag. Facebook ville inte riktigt med oss idag. Men nu så är vi här. Åsa Hertzman som sagt. Och det som jag brukar börja fråga gästerna, det är ju för att de flesta som tittar är släktforskare. Så då vill man ju veta, var har du dina rötter någonstans? Usch, de är djupt rotade nere i den skånska myllan. Det är skånska bönor helt enkelt. Och en och annan fiskare. Men det är här nere jag huserar. Är det. Så att mycket skånskt då helt enkelt. Det är mycket, mycket skånskt, ja. En och annan avstickare på lite olika håll så, men mesta delen är det ju skånskt. Ja. Så rolig var Jag ska ju spela upp, jag hade ju en gäst här förra veckan som har skickat med en fråga till dig. Att jag tänkte att du ska spela upp den. Så ska du få höra, ska vi se vad du svarar på det. Och det var Rob Wharton från DNA Gedcom. What was the reason for you to start working with DNA? För jag antar att du håller på med DNA-släktforskning. Ja, det får man ju göra då ju. Annars ska man inte svara på frågan. Att man började med det här en gång, det var ju på en, vad blev det, på en sån, vad heter det, släktforskarmässa. Jag tror till och med att det var i Halmstad. Då började 2017. Eller om det var tidigare. Nej, det var nog tidigare. 2015 i Nyköping var det nog. Då började ju det här lite. Och då var man lite nyfiken. Man gick och hörde sig för lite. Och kände väl, nej, lite hokus pokus. Vadå? Hur kan detta hjälpa? Så. Och sen var jag ju på några föreläsningar. Jag vet Peter Sjölund var nere i Malmö vid något tillfälle. Han var i Höganäs. Och 2016 då så topsade jag mig i Höganäs faktiskt, med hjälp av Peter. Och då hade man ju lyssnat mycket på Peter och tänkte ju att ja, men jag har ju några fäder okänd i min släktforskning, i rakt nedstigande liksom. Och de ville man ju gärna hitta. Så det var det som gjorde att man började. Lite smått blir det ju. Man tänkte, detta kan ju inte vara så svårt. Jo, tjena. Det lät så lätt när Peter han berättade och så, men ja. Så var det. Vi ska se, det är faktiskt Thomas säger hej. Tina påpekar att det var i Nyköping, hon har koll på det här. Ja, såklart. Niklas säger sitter med glass och popcorn, ska bli kul att lyssna från nedervåningen. Och så har vi Margareta som säger hej också, kul att ni är här. Och jag tyckte så Anna-Karin också som var inne och sa hej. Så att, skriv gärna i kommentarerna. Men så du hade lite okända fäder, så du hade ju släktforskat tidigare i alla fall, eller? Ja, alltså det var ju också en historia. Jag började en gång 1990-ish för att vi hittade, eller min mor rättare sagt berättade ju att det fanns en man vid namn Orkan. Och jag tyckte ju det var så häftigt efternamn Orkan eftersom då Tina som skrev här innan heter Vind. Så det var ju vind och orkan på stan. Tyckte ju det var döfräckt. Så då började lite grann med detta. Men sen så kom det lite barn och sånt emellan. Och sen dog detta ut. Men sen 2015 så väcktes ju intresset till liv på nytt. Vi packade oss upp till Nyköping då för att vara med lite här på den här släktforskargrejen och sen efter det så har det rullat på. Fler släktingar har hittats och fler lär det bli.
Då ska vi se, Anna är också inne och säger hej. Så att, ja, trevligt. Anna är din. Men hur var det nu? Du tog då släkt, eller du tog DNA-test i Nyköping och sen så satt du hemma och funderade på vad ska jag göra nu? Ja, men det blev lite så. Där fanns ju Facebook-sidor, grupper som man var inne på. Men det blev ju inte detsamma. Det är lättare när man träffas rent fysiskt. Så jag slängde ut en fråga faktiskt i en Facebookgrupp där. Och då var det ju en kvinna ifrån Rydebäck, Ingrid, som också tyckte att det var en jättebra idé. Och så var vi ju på ett årsmöte på Helsingborgs släktforskarbygdeförening då 2017. Och då ställde jag ju frågan till dem som var i styrelsen. Finns det liksom något underlag för att vi ska DNA släktforska? Ja, sa ju de då. Liksom, det var väl inget större intresse just då i alla fall. Men jag fick i alla fall lämna mitt telefonnummer så de hörde av sig någon dag senare. Ja, men detta kan väl vara intressant. Vill du själv starta något? Ha, okej. Okay. Man ska inte komma med förslag för då får man bara börja. Men det är ju en bra sak, absolut, som drogs igång där då. Vad blir det? I maj 2017 så hade vi det första workshopen. Det var två tillfällen samma dag, en på eftermiddagen och en på kvällen. Och det var jag och ordförande i föreningen som höll i detta då. Och det var ju fullt. Då var vi 10 stycken både på före och eftermiddagen. Bara på en viss Linda Kvist dök upp på eftermiddagen. Men sen efter det så var det ju en massa workshops. Har varit en massa workshops och ja, resten är historia eller vad man ska säga. Mm. Ja, men det var verkligen fullsatt både på det här som var på eftermiddagen och sen så ett pass till på kvällen för de som inte kunde vara med på dagen. Och det var ju bra för att alla kan ju inte komma på dagtid. Nej, precis. Och det var ju tur att vi hade jobb som gjorde att vi kunde man var ledig mitt i veckan, annars hade det ju aldrig gått att genomföra. Men med tanke på att man inte visste mycket själv så fick man, men skulle man visa någon annan så får man ju försöka lära sig och luska längs resans gång så att säga. Så att det har man ju lärt sig mycket på, att man har varit först på plan eller vad man nu ska kalla det för. Så det har varit roligt. Mm. Och det är väl ett tips till alla de som kanske inte har någon förening som är jätteaktiva inom DNA att hör efter om ni kan få starta en studiecirkel eller någonting. Och det är väl ingen som tänker att den som håller i det ska kunna allt, utan man får ju hjälpas åt i början och sen så finns det intresse så kommer det igång och inte går av sig själv, men det blir mycket enklare sen ett tag i alla fall. Ja, men det har det blivit och vi har ju blivit ringar på vattnet, i alla fall i föreningen här i Helsingborg. Det har startats en separat liten DNA-junta som de kallar det för. Och när vi är lediga och kan vara med så är vi med där. Men där sitter ett gäng och snackar och workshopsen lever ju vidare fast inte vi är där. Så det är kul, det har blivit ringar på vattnet. Mm. Och det utvecklas, det blev ju både kurser och DNA-caféer och heldagskurser och studiecirklar. Så det har varit fullt med DNA-verksamhet efter det. Men det har varit mycket roligt. Mm. Mycket roligt har det varit. Och sen har det blivit en hel del. Jag var ju med, jag var inte med exakt från början, men jag var med ett litet tag efter det. Och vi träffades första gången på kryssningen egentligen. Den andra släktforska kryssningen. Ja, och det var väl också 2017 tror jag. Precis, ja. Vi drog igång det där. Kryssningen var i april och så började med de här i maj. Så det var första gången vi träffades. Så folk som träffar oss, de brukar säga att de tror att vi har känt varandra jättelänge. Ja, och det var till. 2017 är ett tag sedan i och för sig nu. Men... Ja, nu kan vi säga att det är jättelänge. Och där är till och med de som tycker att vi är väldigt lika. Jag vet inte. Ja, kanske. Långt brunt hår, jag vet inte. Ja. Men som sagt, alla föreningar har kanske inte detta idag, men där finns alltid någon som är intresserad. Så föreningarna, ställer upp på dem som är intresserade och vill göra detta, för att det blir bra.
det blir bra. Det har varit kul. Mm. Mm. Och sen har det väl blivit en hel del topsande också ute på andra ställen. Och... Ja, det har, ibland har det känts som en kringvandrande topsningssällskap. Vi har varit runt, jag vet inte, överallt känns det som, i alla fall i Skåne. Så där har, ja, vi har ju varit aktiva, där är några till som har varit väldigt aktiva. Har Kit från FT hemma och håller föreläsningar och liksom peppar för detta. Så det har varit mycket. Mm. Det har varit roligt. Mm. Och känner folk igen dig så kan de ju sätta dig på, både på kryssningen och på några släktforskardagarna. För det har vi också varit på topset. Just absolut, efter. Absolut. Jag satt och funderade lite innan. Hur många kan vi ha topset? Har vi någon koll på det? Alltså det, nej. Det har vi inte räknat. Flera hundra. Men det är flera hundra, absolut. Visst är det det. Så att vi har väl gjort vad vi kan för att skåningarna ska topsas. Mm. Och det är väl många uppåt landet som har glädje av det, och sånt bara vi. Anna då till exempel tänkte jag på. Mm, ja, i början så hade man lite koll på dem man topsar, men nu så är det så många så att nu kommer man inte ihåg vilka det är längre. Nej, men det är kul när folk kommer fram och säger du hjälpte nog mig där och då. Ja, men det kan ju stämma. Alltså, så det är kul. Mm. Så oftast är det ju lättare när de känner igen en. Ja, precis. Så att, men sen är det ju vissa personer som någonstans ändå sätter sig mer än andra. Det är ju alltid så, oavsett. Mm. Men det har varit kul, mycket roligt. Och som sagt, var en hel del då på olika DNA-caféer också. Men det här med workshopparna, det mynnar ut i någonting annat med ju. En YouTube-kanal. Ja, just det. Kan du berätta lite grann om det? Jo, det var ju jätteroligt. Det var ju samma frågor om och om igen. Vecka ut och vecka in och månad ut och månad in. Hur gör jag när jag ska koppla röda och blå gubbar på FD, pratar vi ju då. Och till slut så tänkte ju någon till här att vi kanske ska göra en film. Så att våra workshoppare kan alltså titta på detta. Så slipper vi hålla på och visa det varje gång. Det blir lite tråkigt. Man vill ju liksom ta utvecklingen framåt. Även för, alltså, både för sig själv och de man har med att göra. Och då väcktes ju den tanken då ju. På en YouTube-kanal. Så första filmen var ju om blåa och röda gubbor och gummar. Sen har det ju blivit några stycken till. Så där får vi ju klappa oss lite på axeln och tycka att vi har varit jätteduktiga. För där är många som har haft glädje av dem. Mm. Det har vi ju märkt lite grann när vi varit ute också och hållit föredragen. När de får höra att vi heter Åsa och Linda, så är det ni? Mm. Ja, men det är roligt. De reagerar liksom. Ja, jo, men det är kul. Det har varit roligt att göra. Och att det är roligt att göra, det liksom, det smittar av sig lite grann i YouTube-filmen, att man märker att vi har kul när vi gör dem. Och att ja, det är lättare att ta till sig. Man kan backa bandet och man fortsätter liksom att titta där man slutar förra gången eller vad det nu må vara för någonting. Mm. Så att, nej, men jag tror att det har varit nyttigt. Jag önskar att jag hade något sånt när jag började. Så därför är det extra roligt att man kan hjälpa till. Precis. Mm. Då ska vi se. Anna håller med och tycker att det är toppen att vi topsar här nere. Maria Brolin säger att jag uppskattar att jag ska topsa i Skåne. Själv är mitt fokus Skaraborg. Jag har förstått släktforskardagarna. Och så har vi Sissi som också säger hej, hej. Hej, hej. Kul att ni är här. Ja. Skriv gärna, har ni frågor så skriv gärna i kommentarerna. Det var det om YouTube-filmerna ju. Mm. Sen så vet jag, du är lite modigare än jag, för att du har ju kontaktat lite fler personer som du inte känner i jakten på dina okända fäder och bett dem hoppsa sig. Mm. Vad har du för tricks? Ja, jag vet inte. Någonstans så får man ju bara vara sig själv, höll det på sig. Men den första som jag sökte kontakt med, det var ju
Det var ju någon som jag behövde topsa för att få bekräftat. Jag hade en topsad och så ville jag ha en och ja, bekräfta mig. Men den personen ringde jag faktiskt och fick prata med den andra hälften i familjen där. Och de var ju liksom, jag har ingen aning om vem de är. Absolut ingen som helst aning. Jag visste inte att de fanns förrän jag forskade liksom framåt. Han var inte hemma, den här mannen som jag sökte. Och han ringde tillbaka efter någon dag. Och vi pratade och jag förklarade vem jag var och varför jag var så intresserad av att topsa honom. Och vi bestämde faktiskt en dag att jag skulle komma och hälsa på honom och prata vidare. Och min förhoppning var ju då att topsa. Det blir inställt. Tänkte jag, här, nu blir det ingenting, och han ångrat sig. Jag försökte med den här, ja men det går bra att vara anonym. Och man försöker liksom med allt utan att vara påträngande på något vis. Andra försöket gick jättebra. Han blev topsad och en och en halv månad senare så får jag ju det resultatet som jag vill ha. Det var en väldigt enkel människa att prata med och ha att göra med. Väldigt, ja, han var på, han var nyfiken fast han inte var speciellt intresserad. Vi har inte haft någon kontakt efter det. Jag bara ringde och tackade att nu har jag fått en bekräftelse jag vill ha, så tack så mycket. Och sen var det liksom bra med det. Sen några till har jag ju skrivit brev till faktiskt. Jag kände det vid något tillfälle att det var nog bättre att skriva ett brev. Där man förklarar vem man är och hur kopplingen mellan oss är. Så får de här som man då antastar lite chans att liksom smälta vad som faktiskt är vad som är innehållet i brevet. Och den senaste jag gjorde, då skrev jag brev, förväntade mig kanske att de skulle höra av sig efter en vecka eller 14 dagar, men 3 dagar senare ringde telefonen. Ja, nu har jag pratat med min mamma, för det var mamman jag ville topsa, men jag tog kontakt med vederbörandes barn. För att den här kvinnan var då äldre, så jag visste liksom inte status och sånt på henne. Men då hade de redan pratat med mamman. Ja, skickar du kit? Ja, jag visst gör ju det. Så att det var så ett bra möte. Men där är de som inte har velat, så är det. Men tipset är väl bara att vara ärlig och linda inte in någonting, utan bara skriv som det. Skriv med också att man inte liksom, man accepterar ett nej. Jag tror att det kan vara viktigt, för då liksom, det känns, ja, skriv som man själv hade velat få ett sånt brev. Jag vet inte. Precis, nej, men det är väl bra att tänka på hur man själv hade velat ha det. Ove undrade över vad hemsidan heter. Den heter testadna.nu, eller om man söker på YouTube så hittar man, kan man söka på DNA med Åsa och Linda, så dyker vi upp. Jag har lagt länken här i kommentaren också. Mm. Och så skriver Anna-Karin, hon har inte vågat testa främmande personer, men hon har haft kontakt med 2 kusiner i alla fall och testat. Jag tycker nästan att det är lite svårare att fråga folk som man känner, tror jag, än att fråga folk som är helt okända. Jag vet inte. Alltså, du sätter ju nog större press på dem du känner. Om de nu inte vill, så sätter du nog större press på dem när du frågar. Just för att man känner varandra. Mm. Jag har haft problem i stort sett med en av dem jag känner som jag har frågat. Men den satt långt inne. Det tog 3 år. Men den löste sig den också. Så att jag vet inte vad jag ska säga. För jag har inte varit där. Men jag kan... Nej, det är lugnt. Nej, för då hade vi Maria som undrar, när du skickar brev, hur lång tid efteråt ringer du upp? Jag har faktiskt inte behövt ringa upp, utan de har tagit kontakt själv. Så
Du har inte hunnit ringa upp utan nej, de har typ innan. Ja. Ja, antingen har jag fått ett brev tillbaka eller så har det ringt då, som sagt. Just nu har jag ett brev ute. Jag skickade i måndags, så vi får väl se. Jag vet faktiskt inte vad jag ska säga på det, eftersom jag inte själv har råkat ut för det. Men man får ju ge det ett tag. Vederbörande kanske inte hemma och kan läsa brevet. Ja, nu är man ju tyckt på semester kanske, men ja, av olika anledningar. Ja, precis, men, ja. Men jag tar gärna emot tips från någon annan som har råkat ut för det. Men jag tror nog jag kan nog vänta en 3-4 veckor, alltså helt klart. För att det är ändå omständigheter, man ska smälta vad som står, man ska prata med vederbörande kanske, och det ska smälta ännu mer. Så att nej, jag vill inte vara för påträngande. Jag tycker det känns påträngande att bara skicka brevet. Mm. Men jag gör ju det för att jag gärna vill att jag vill gärna ha det hos DNA, och du kan hjälpa mig framåt. Ja, precis. För du har väl löst en hel del gåtor också, antar jag. Nej, inte en hel del. Det är faktiskt bara två. Och då hade jag lite hjälp av domböcker också. Men det var ju den här ena som jag inte har någon kontakt med mer idag. Men den fick jag ju rätt på. Men sen har jag ju två stycken till som jag letar efter. Så att skåningarna lär ute för att akta sig. Jag kommer snart med snart kommer ett brev. Ja, precis. Precis, så är det ju. Ja. Mm. Mm. Men när du tog det här DNA-test, då tänkte du att du skulle... Vad hade du för plan? Vad tänkte du då? Har du blivit liksom... Har du löst det som du tänkte? Eller har du kommit in på andra spår? Eller? Men man kommer in på spår hela tiden. Man avviker hela tiden från planen. Alltså... Du går åt att hålla sig till en plan. Men visst, alltså, någonstans är det ju ändå så att du måste ju ge dig fan på vad du vill. Nu svor jag igen och det hade jag lovat att inte göra. Förlåt, nu tunga svart. Men just vad det gäller den jag hittade, då var det rätt så faktiskt raka spåret. Det gick bra. Men vad jag ville med DNA, det var ju att bekräfta det jag hade forskat fram. För det förstod ju att det var ju nästan det lättaste. För då fick man ju träffarna i träfflistan, så att säga. Och förhoppningsvis var det lite träd ute så man snabbt kunde få bekräftat sin egen forskning. Och sen var det ju att hitta de här fädrarna okänd. Det är klart. Men det har ju blivit mycket släktforskning också. Man kan ju inte bara sitta och pyssla med DNA. För jag menar, man behöver ju få den vanliga forskningen också. Man behöver träden. Och mycket. Alltså alla som testar sig nu, det är ju nu levande människor. Då måste ju forska framåt också. För att hitta de här människorna som faktiskt testar sig. Men du har haft ett projekt nu senaste tiden som är klart. Ja, det tog slut nu. Det var skönt. När sista namnet skrevs, det var en riktig stup. För det har varit en pars. Vad blir det? 50 generationen från mig själv. Min morfars, farfars generation. Där har jag forskat på alla mina anor bak där ju. Till den generationen och samtliga deras ättlingar. Så att det har varit tufft, men nu är jag klar. Mm. Ja, för det märker man när man börjar med DNA, så märker man att man måste forska väldigt mycket på bredden också för att kunna hitta de här olika kopplingarna som man har. Men ja, men det är bra. Man måste ha dem. De dyker upp förr eller senare ändå. Nu har jag dem i mitt träd redan, så då blir det ingen överraskning. Det är bara att jag matar in namnet i trädet och så. Jag på tal om överraskningar, du har inte fått några överraskningar i dina tester, utan allting som du har sett har liksom stämt. Det är inte som andra som får ny farfar och så här. Nej, ingenting sånt alls. Faktiskt. Det är lite tråkigt samtidigt man hör alla andra. Men inga sådana överraskningar. När jag hade testat mig själv, nästa person att testas var min farmor. Det gällde att jag fick träff på henne, annars hade det varit något konstigt. Men inga överraskningar.
Jag sa kanske lite fel här, för att jag sa ju att du var klar med ditt projekt, men så får jag ett påpekande eller fråga här, blir man någon gång klar? Det blir man väl inte. Så. Nej, men det projektet var jag klar med. Det var ju den generationen jag skulle forska framåt, och det har jag gjort. Så nu är det är klart, och det dröjer till att ta nästa generation faktiskt. Det... För det är väl också en grej det här, att vi blir väl aldrig klara med det här. Nej, klar blir du aldrig. Och så trillar det in nya att träffa hela tiden. Ja, men så är det ju. Det är ju så. Så att det är inget konstigt. Precis, och så kommer det nya verktyg. Ja, som gör att du kan ännu lättare få att hitta det där som du... Det är kanske inte det okända du hittar. Du kanske hittar liksom, eller de okända fädrarna du hittar. Utan det är kanske bara någon du ska ha in i ditt träd som du har en bra träff på i största allmänhet. Så det är massor hela tiden ju. Då ska vi se, Anna-Karin säger att hon fick en ny mormors morfar. Och sen så säger Tina att det beror på om man vill ha sin egen forskning. För egen del blir hon aldrig klar. Nej, det blir man ju aldrig. Och så säger Ove att ja, man kan forska för någon annan också. Om man inte har, kan man forska för andra också. Mm. Och Maria, hon... Jag säger att vi vill inte bli klara heller. Och det är ju, så är det ju. Det är ju roligt att hålla på med det här. Nej, men detta är ju det roligaste som är. Ja. Mm. Då skriver faktiskt Anna-Karin en liten fråga här med. Hur många centimorgon ska en träff ha för att ni ska bry er om den? Det är ju inte bara centimorgon det handlar om ju. Det är ju så mycket mer. Men visst, alltså... Ja, nej, jag vet inte. Jag tittar faktiskt inte på det i första läget. Men visst, ju högre den är ju bättre är det såklart. Men det är ju inte bara centimorgon man får titta på, utan det är ju långhetsblock och hur många segment, allting sånt stämmer ju, alltså spelar ju in. Finns där ett träd? Ja, men tack så mycket. Är det ett bra träd så ännu mer tack. Så att det är så mycket som spelar in i valet av vad som är en bra träff. Ja, precis, man brukar börja, de som har bra träd brukar man ju börja med att titta på, för att det blir lite enklare. Ja, men då får du göra mindre jobb själv, så alltså du får det lite grann serverat på silverfat. Men är du bara liksom för att hitta en koppling till en träff du har fått, ja, men då, ju högre den är liksom i förhållande till andra du har, ja, så hög som möjligt. Men jag menar, 40 är ju ingenting jag tittar på i alla fall. Alltså de ligger ju ofta så långt tillbaka i tiden. 50, ja, okej, 75, ja, nu börjar vi väl ändå prata. Ja, precis. Jag brukar titta på andra till fjärde kusin, för jag har inte så många närmare, men är de liksom inom det spannet så brukar de vara lite intressanta. Och så säger Ove här, kan man alltid lita på träden? Det kan man ju inte. Nej, herregud, nej. Det är lite bättre om de finns i alla fall. Har man någonting att utgå ifrån? Ja, men förhoppningsvis så har man ju i alla fall sig själv, kanske sina föräldrar och nästa generation där. Men då har jag som träff då eller så, då har jag ju en bra utgångspunkt att börja med i alla fall. Så det vet man ju aldrig om det stämmer. Jag hade också ett jättebra träd, men farfar var ju fel. Så det stämde inte trädet ändå. Jo, det stämde enligt dokumentationen, men inte enligt verkligheten. Ja, men det var ju den vi hade. Och så ska vi se, så säger Niklas att han har 35 centimorgon med en av sina träffar och hans sista 150 centimorgon på samma person. Så det är slumpen som gör mycket. Ja, det är det, absolut. Om man nu har några syskon att testa. Ja, precis. Och så säger han att hans träffens farfar är bror med hans farfars farfar. Så det är också en ganska nära träff. Så att 35 centimorgon, det är ju egentligen i slumpen. Att vem är inte för den så nära träff. Men som sagt, var slumpen. Mycket, mycket hela som spelar tiden. In, ja, precis. Ja. Ja, att vi har... Va? Ja. Att vi har... Ja, jag tycker det är kul att det är så många som kommenterar. Det är fantastiskt bra. Och så ska vi se, Ove, han säger att han har samma som jag fast med morfar, så att han morfar. Ja, då kan du hjälpa Ove. Du vet ju hur du gjorde för att hitta rätt. Precis. Ja, jättekul att ni kommenterar. Fortsätt gärna kommentera, ställ gärna frågor. Det är trevligt, kul och
och Slara. Och i helgen så ska vi väl spela in lite nya filmer. Ja, det var väl tanken. Mm. Om jag minns rätt så är det 3 stycken som är på gång. Och det var väl, vi pratade etnicitet. Mm. Facebookgrupperna översvämmas ju av det här med etniciteten. Så vi tänkte vi skulle försöka lägga oss i den debatten. Mm. Och sen hade vi väl något nytt verktyg, va? Mm. Och sen var det en fortsättning på den där förträffliga 1-2-3. Mm. För där har vi ju en duktig programmerare eller utvecklare eller vad vi kallar honom för. Att han har redan börjat att göra ändringar i det. Så att där får vi nu ligga på lite. Får vi uppdatera filmen lite grann. Mm. Mm. Så helgen är redan. Ja, precis. Mm. Fast var länge sedan vi träffades. Vi har inte träffats på... Sen början på mars kanske. Ja, det är väl något sånt. Det är ju coronatider. Ja. Mm. Ja, jag noterar att det dök upp en fråga här. Jag tänkte ta upp den också och fråga. Det var en som kommenterade om du var någons fru. Och jag får väl säga att när jag lärde känna dig så heter du Jonsson. Ja, så heter du Hertzman. Ja. Vad hände det? Vad hände? Berätta. Ja, vad hände? DNA är väldigt trevligt. Nej, vi var väl ett gäng härifrån Helsingborg som skulle åka ner på DNA Café i Malmö. För där hade vi hört att det hade man där nere. Så vi ville liksom vara med där lite och kolla. Ja, då var det ju en Hertzman där. Och sen, ja, så får ni ju själv räkna ut resten. Så kan man säga ni fick match, typ. Ja. Det kan man säga, ja. Och det är ju, vi är ju släkt pappersvägen, men även DNA-vägen. Men den vägen har vi inte hittat, det är så långt bort. Så jag tror inte det finns i några... Men ja, våra träd går tillsammans någonstans. Mm. Ja, nej, men det är kul. Alltså, DNA-släktforskning, det kan leda till mycket. Ja, det kan det absolut göra. Mm. Ja, det leder till namnbyte. Mm. Ja. Så tänkte jag fråga dig om du har någon speciell... Vi gör ju lite filmer om verktyg och sånt, men vad är ditt favoritverktyg? Eller vad använder du mest? Eller vad tycker du är? Min favorit är ju Paintom. Det är nog Paintom. Jag är inte så mycket för det där med siffror och titta på sånt, utan färg, det liksom blir klart och tydligt för mig. Så att, den använder jag mig gärna av. Absolut, och där har vi ju det nya trädet och det som har den här solfjädern som har kommit till. Så att, nej, jag tycker det är riktigt bra. Det tittar jag ju i mycket. Och den är ju bra där i jakten på fädrarna okänd. Man kan klistra in liksom hela sin träfflistas kromosomer och man kan titta liksom vem ligger här och vem ligger där och, ja. Och vem har legat med vem, skulle jag säga. Men, ja, det kan man ju också undra. Så att ja. Men den här Paintom tycker jag ju är bra. Ja, då kom det faktiskt en fråga nu också. Hur många centimorgon har Åsa och Niklas gemensamt? Hur många centimorgon är det? Jag vet att det kommer sen 17. Men det är väl inte mer än 23, tror jag. Det är där omkring någonstans. Ja, ja. Ja, så det är inte alls mycket. Mm. Det är då, Pente, ja. Då ska vi se, då ska du få skicka med en fråga till nästa veckas gäst också. Ja, då kommer här en fråga då. Om man nu får resa i tiden och träffa en person bland sina anor eller någon annan släkting så. Vem är den personen du vill träffa och varför? Spännande. Det är kul att höra vad den personen har att berätta där. Mm. Jag har min favorit klar i mitt träd. Ja, berätta. Ja, det är en givetvis så är det ju en kvinna som då får ett oäkta barn, varpå jag givetvis letar efter den här pappan. Men hon är intressant på så många vis, den här damen, Ingrid heter hon.
Hon har åkt in och ut från fängelset i olika omgångar. Jag tror 3 eller 4 runder hon har suttit. Och jag har läst lite om vad som har hänt och varför hon har varit där och lite så. Man får mycket information i fängelserullorna. Så det är faktiskt lite roligt. Så den här damen skulle jag vilja träffa. Mm. Jag har skapat min bild i mitt huvud, men ja. Mm. Ja. Då ska vi se, då säger faktiskt, jag tyckte det var en bra fråga, så när du ska träffa henne så glöm inte att ta med toppningskit. Nej, det är rätt, det ska jag absolut göra. Det ska jag absolut göra. Ja, det hade ju varit någonting. Ja, ja, ja. Tänk man kunde åka tillbaka i tiden och topsa. Mm, har det varit något? Ja. Nästa fråga, det är faktiskt, jag brukar ha frågat de andra också, och ofta så känner vi varandra som släktforskare, men berätta någonting som de flesta inte känner till om dig. Jesus kos. Ja, ja. Trebarnsmor, fast de är ju stora nu, de där rackarna, men de har ju varit små en gång. Så att det tog väl mycket tid då när de växte upp, så att säga. Ja, jag jobbar faktiskt på ett av våra häkte och tycker ju det är lite extra häftigt då att få en fängelsesläkting, så att säga. Mm. Ja, så det är lite extra. Och sen kanske man inte ska säga detta, för nu kommer man väl på och baka äpplepaj så det slår härliga till. Men jag gör faktiskt en jävligt god äpplepaj. Hon tror jag igen. En himla god äpplepaj. Åh fy. Ja. Mm. Mm, det får vi säga, när vi hade våra DNA-café så körde vi faktiskt med hembakat. Ja, det var väldigt uppskattat. Det var det. Mm. Och första gången gjorde vi alldeles för mycket. Vi hade kakor som helst med oss hem. Ja, vi var ambitiösa. Mm. Men det är bra, det ska man vara. Mm. Mm. Jag tänkte, jag brukar också säga, om det är någon som nu som är intresserad, så tänker jag, om det är någon nu som sitter och tänker att vi har ju ingenting i vår förening, eller jag känner ingen här som håller på med DNA-släktforskning. Vad är liksom första steget? Vad ska man göra nu när vi har pratat klart för att ta tag i det på något sätt? Vad har du för tips? Ja, men alltså, om man nu själv vill och orkar ta tag i detta, så kan man dra rätt så mycket själv. Alltså det kan man ju faktiskt göra. Och där finns så mycket folk som har dratt igång sånt här i olika föreningar som man kan fråga. Man kan ju be någon komma dit och hålla ett föredrag, en föreläsning. Det finns jättemycket duktiga människor, alltså i hela Sverige, som säkert ställer upp på att hjälpa till med den draghjälpen. Absolut. Men sätta sig ner med någon i styrelsen och bolla någon form av idé. Vad vill jag? Och vad kan vi? Är det en stor förening? Vi är en stor förening. Det är kanske föreningar som är mycket mindre. Då får man kanske arbeta på ett annat sätt. Så att det är nog helt och hållet vem det är som vill dra igång någonting tillsammans med vem. Alltså, men det är så, det är kul. Det är kul, det är mycket jobb bakom, men det är faktiskt riktigt roligt. Ja, precis. Och är det en som mm. inte ser, så brukar det alltid finnas fler också. Så att, ja, alltså det gäller bara att samlas lite. Ja, men vi visste ju inte vad som skulle vänta när vi skickar ut de första mejlen där. Men det blir full på direkt. Folk var ju nyfikna, folk hade hört talas om detta. Så intresset finns där, men det är ju som så mycket annat att men, någon annan fixar och så följer jag bara med. Så funkar vi ju. Så att jag, alltså, folk hänger på så småningom. Mm. Absolut. Mm. Så nej, bara ut och bestäm hur ni vill ha det. Eller föreslå hur ni vill ha det, så tror jag det blir bra. Och det ska ju kännas rätt för dem som gör det, annars så blir det ju liksom bara pannkaka. Ja, precis. Och så kanske inte just nu när det är
nu när det är såna här tider. Nu kom det bara, det kom en rolig kommentar, ursäkta vad jag skrattar till. Det är Sissi som skriver, pratar om skånska. Det är dottern på 10 år som undrar. De sitter väl och lyssnar på det här. Absolut gör de det. De pratar jättemycket skånska, i alla fall denna. Ja. Ja. Men som sagt, jag ska bara repetera. Testa DNA.nu. Där hittar man filmerna. Eller så kollar man på YouTube. Och söker efter DNA med Åsa och Linda. Som sagt, var nya filmer på gång. Till helgen. Det har varit riktigt roligt det där. Och det är kul när folk, man hör folk som säger, åh, jag har tittat på filmen, jag har följt. Och, ja. De känner igen oss när vi hittar, det är trevligt. Absolut, det är jätteroligt. Folk mejlar, skriver kommentarer på sidan där. Så att, det är kul. Absolut, visst är det så. Men då så, då tackar jag dig så jättemycket att du ville vara med och snacka lite ikväll. Tack så mycket för att jag fick lov att vara med. Det var bara trevligt. Så säger vi hej då till alla ni som har varit med och kollat också. Kul att ni har varit här och att ni har kommenterat. Och, ja. Ja, det är bra. Kul. Ja, så stoppar vi livesändningen. Så säger vi ha det så bra. Hej.